Skolan ligger centralt. Vi har bara ett stenkast från tågstation och centrum. Med vår profil och så som vi lägger upp vår undervisning, då tror jag att våra ungdomar som går här får träna väldigt mycket på att våga. Att både kombinera musik och liksom det teoretiska och alla, det är ju underbart att man kan få göra det. För det underlättar så himla mycket. Och det är liksom är de roligaste grejerna liksom man kan få göra. Våra elever känner sig trygga och jag tror att det handlar om att vi har en väldigt engagerad personal. Men såklart också att vi är en ganska liten skola där alla ser varandra hela tiden. Och att det blir lite av en familjekänsla i det. Att våga stå upp för sig själv och för sina åsikter. Att våga ta plats. Och ta den plats man har rätt till som alla andra. Varje elev som går hos oss, de ska nå allra högsta möjliga akademiska utveckling. Men även sociala utveckling. Om man vill bli artist eller om man vill ha ett annat yrke. Allting är möjligt och det kommer vi hjälpa var elev till att nå sin dröm.